Knorr Bearnaisesås gör det enkelt att laga en av världens mest populära såser. Så här gör du. Koka upp vatten och mjölk. Tillsätt såspulvret. Vispa och låt såsen tjockna. Rör ner smör. Färska örter som dragon, körvel och persilja lyfter smaken ytterligare. Bearnaisesås passar perfekt till grillat kött, till färskbiffar och mycket annat. Du kan variera din bearnaisesås genom att tillsätta Knorr Tomatino. Såsen kallas då chironsås och är mycket god till exempel till fisk. Här använder vi gös som vi bakar av i ugn och serverar tillsammans med potatispuré, spenat och krasse. Svårare än så är det inte.